Där kom han. Vi gör inget mer med den. Yes. Jag har klivit en sten, granit, på gammalt sätt kan man säga. Hur var det? Det var lite förpreparerat. Men jag förstår tekniken. Ja, hej, nu är ni på Stenhuggarmuseet och idag så har våra landshövding Anders Danielsson varit här och kluvit en sten här uppe och på ett sätt på hela anläggningen. Varför har han kluvit en sten? För det har hans föregångare, landshövding Kjell A. Mattsson, gjort tidigare här. Så det är en väldigt kul grej. Det är hembygdsföreningen, Sotenäsgillet. Det är svenska flaggans dag och nationaldag. Fantastiskt vackert. Alla svenskar borde, hela världen borde komma hit och titta, fast inte nu i dessa tider. Det blir bra. Jajamän. Varje framgångsrikt.